Hej och välkommen till min videoblogg Mitt liv och Stefan Persson som finns på Facebook. Här kan på Facebooken kan du kolla allting som handlar om min sida och sådär. Och eventuellt fråga massa saker och bland meddelanden och massa andra saker. Så svarar jag på de seriösa frågorna. Hej då.